Tack så mycket Bo Stenholm och Stefan Engberg som vill förflytta oss en liten bit till Palestina och ge oss en glimt. Och det är också därifrån bilden här kommer. Vi ska bege oss till Jenin i flyktinglägret på Västbanken och hälsa på The Freedom Theater. Det är en teater som arbetar med kultur som motstånd. Vi från Frihetsteaterns vänner som ordnar det här kallar det för kultur under ockupation. Och vi tycker det är viktigt att lyfta fram den kultur som sker överallt i världen under de här förhållandena. Och vad vi kommer att få höra nu, det är delar av en dramatiserad text som berättar om The Freedom Theater, hur den kom till och vad den har betytt. Den heter The Revolution's Promise. Det är en läsning av, som sagt, ett drama. Den är skriven och producerad av teatern. Den är spridd i många länder för de vill att många ska få veta hur det ser ut och hur det har gått till. Och nu är den här i Göteborg och den har översatts till svenska av Johanna Wallin och den läses av skådespelare här från Göteborg. Varsågoda. Jag heter Giuliano Mir Khamis. Giuliano Mir Khamis. Giuliano Mir Khamis. Jag är skådespelare, ganska framgångsrik. Framgångsrik, men bra eller inte bra. Det är upp till dig att bedöma. Men framgångsrik åtminstone vad gäller min lön. Min mamma var israel och min pappa var palestinier. Så jag försökte vara på båda sidor. Jag gick med i de israeliska fallskärmsskyttarna och efter 3 år där försökte jag gå med i den palestinska befrielseorganisationen. Sen tillbringade jag 2 år i Filippinerna med magiska svampar i djungeln. Och jag förlorade alla mina identiteter. Jag kom tillbaka och sa till mig själv, okej. Du har en gåva. Du är inte bara medvetet onationaliserad. Du är itu. Du är tudelad inuti dig själv. Använd den gåvan. Nu försöker jag implementera det jag tänker i min kropp. I mina handlingar. I mitt dagliga liv. Men för att berätta min historia måste jag börja med min mamma. Min mamma Arna föddes 1929 i ett litet samhälle i Palestina. De steniga men gröna kullarna mellan Genesarets sjö och den libanesiska gränsen lydde på den tiden under brittiskt mandat. 1948 gick min mor med de väpnade specialstyrkorna som kämpade för upprättandet av Israels stat och fördrev palestinierna från deras hemland. När hon insåg att det hon hade fått höra var en stor lögn. Och nu citerar jag henne. När hon deltog i den etniska rensningen av Palestina bestämde hon sig för att lämna armén. Hon gick med i kommunistpartiet. Där träffade hon min far, Saliba, en palestinsk kristen från Nazaret. Han är snygg, hon är vacker och de blir kära. De gifter sig och får 3 söner. Och det här är en stor, stor skandal. Min mamma blir självklart engagerad för Palestinas befrielse.
Hon blir antisionist. Men låt oss vara tydliga. För folk blir oroliga när de hör detta. Att vara antisionist betyder inte att vara antijudisk. Min mamma utbildar sig till konstterapeut, men är förbjuden att undervisa i israeliska skolor eftersom hon är gift med en kommunist. Arab. Kristen. Palestinier. Omständigheterna är svåra och hon arbetar till och med illegalt inom byggbranschen. Sen på 1980-talet, i början av den första intifadan, det palestinska upproret, kommer hon till Jenins flyktingläger. Jag heter Ahmed Tobasi. Ahmed Tobasi. Ahmed Tobasi. Jag föddes i Jenins flyktingläger. Min farbror blev förvisad från sin by 1948 och var en del av de första generationen som flydde hit. Här har det alltid varit israeliska soldater, efterlysta personer, attacker, martyrer, stridsvagnar, armén, skjutningar. Det finns inte så mycket mat eller el. Vi bor i väldigt enkla hus, men när vi växte upp så hade vi det jätteroligt. Min mamma dyker bara upp på gatan i flyktinglägret. Hon har ritpapper och några pennor i handen. Hon är barfota, en blond kvinna, klädd i en stor vit klänning som ser ut som en pyjamas från ett mentalsjukhus. Jag var väldigt liten när jag såg den här gamla damen som bar den palestinska halsduken keffia. Och runt omkring henne en rad barn på minst 50 meter på golvet som höll på med konst. Ritade, målade. Långsamt börjar folk lita på henne och bjuda in henne på kaffe. Arna och andra kvinnor skapar ett nätverk av vad de kallar barnhem i lägret. Med ett bibliotek, spel, en kör och ett center för barnfångars mänskliga rättigheter. Jag började gå till ett av de här barnhemmen. De flesta barnen i lägret gjorde det. Du vet, eftersom det officiella utbildningssystemet kollapsade under den första intifadan. Lärare satt i fängelse. Skolor stängdes. Min mamma fick Right Livelihood-priset. Och de, med de prispengarna byggdes ett liten teater mitt i lägret som heter Stenteatern. Jag tog hand om teaterverksamheten där. Jag lyckades samla ihop en trevlig grupp unga människor och vi gjorde en mycket bra föreställning. Den lilla lyktan var den första pjäs jag någonsin sett. Den berättade historien om en kung som dör och lämnar tronen till sin dotter på villkor att hon kommer med solsken till palatset. Först vet hon inte hur hon ska göra det. Men till slut river hon ner slottets väggar, låter solskenet strömma in och med det också människorna i riket. Berättelsen är skriven av Hassan Kanafani som gav den som gåva till sin systerdotter. När Israel sprängde bilen som Hassan satt i dog faktiskt hans systerdotter med i bilen. I mitten av 1990-talet, efter min mors död i cancer, stängdes teatern. Och jag återvände inte till Jenin på 5 år. I oktober 2001 körde Josef, en av mina skådespelarelever och hans vän i Dal, en stulen jeep in i Israel. När de nådde stadskärnan öppnade de eld mot människor runt om. 4 kvinnor dödades och många andra skadades allvarligt. En kort stund senare anlände en polispatrull till platsen. De sköt ihjäl Nidal medan han körde. Josef hoppade ur jeepen och blev skjuten några meter bort. Förlåt. Han var gruppens skämtare.
Han var den charmigaste pojken, min bästa elev. Begåvad, fantastisk, vacker. Hade aldrig utövat våld i sitt liv. Och nu han gör detta. Några månader senare invaderade den israeliska armén Jenins flyktingläger. I 10 dagar kämpade lägret emot. Några dagar efter att israelerna hävt belägringen av lägret åkte jag dit. Jag ville se vad som hade hänt barnen som min mamma hade undervisat. Varför Josef valde ett självmordsuppdrag? Varför några av dem hade gått med i den väpnade kampen? Du skulle inte tro mig om jag berättade vad vi genomlevde när Israel invanderade Jenins flyktingförläggning. Jag var bara en 17-årig pojke med en AK-47 som försökte försvara mitt hem mot en av de största arméerna i världen. Det var som en tecknad film. Ljuden, skjutandet, helikoptrarna, stridsvagnarna. Att se mina vänner dö framför mina ögon. Explosioner på himlen, som fyrverkerier. Du känner varje raket när den kommer mot dig. Vem skulle tro att jag sitter i samma hus där en granat exploderar i rummet bredvid mig? Du ruskar om dig själv och märker att du lever. Varje natt känns som ett år. Du räknar varje ögonblick. Vi kunde känna kulorna komma mot oss från alla håll. Jag blev skjuten i armen. Men det fanns inget sjukhus i lägret och inga ambulanser. Så folk bara förband mig och vi fortsatte att förflytta oss från hus till hus. Eftersom varje hem bombades eller mejades ner. Lägret förstördes och det fanns ingenstans att ta vägen. Soldaterna arresterade mig. Det var många män från Jenin som togs. Några tillhörde det väpnade motståndet, andra inte. Jag fick ingen ordentlig rättegång. Det fanns inga bevis mot mig. Och även om det fanns, vad skulle de säga? Att jag höll ett vapen och försvarade mitt läger mot en invaderande armé. Att en bomb föll bredvid mig och jag sprängdes ändå inte i bitar. Att jag blev skjuten och jag dog ändå inte. Jag fick 4 års fängelse i Naqab-öknen. Jag var 17 år. Efter 4 år lämnade jag fängelset och kom tillbaka till Jenins flyktingläger. Jag var 21 år. Jag hade inget jobb. Inga framtid. Allt i mig hade förändrats. Människor kommer ut ur fängelset och har tappat hoppet och förståndet. Och jag var nära att dö. Mentalt. Vi står inför en mycket djup depression. Djup desperation. Djup apati. Vilket är den mest naturliga reaktionen på den här kaotiska situationen? Visst fanns det press på oss att gå tillbaka till det väpnade motståndet. Det är normalt för oss i lägret. Alla har ett vapen. Men jag hade förlorat alla mina vänner. Och något i mig sa nej. Folk tappar hoppet. Och jag tänker inte skönmåla något här. Det är mörkt. Inget hopp i Palestina. Det enda du kan drömma om är döden. Exakt i det svarta ögonblicket upptäckte jag Frihetsteatern. Som erbjöd något annat än allt mörker runt omkring mig. Trauma. En av dina känslor, din fantasivärld, är låst av rädslor. Det är ett svart hål. Teatern ger dig verktygen att uttrycka vad du är med om.
När jag gick med i teatern öppnades ett litet hål i mitt sinne. Som ett barn som leker i trädgården, som hittar en liten dörr som tar barnet till en annan värld. Det var magi. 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 Om du vill har vi en roll åt dig. Och jag tänkte... Vad är en roll? Vilka är vi? Varför är vi? Vart ska vi? Vilka vill vi vara? Frihetsteatern är en plats där människor kan tänka fritt, pröva sina tankar, upptäcka sina önskningar och drömmar. En plats där människor kan vara jämlika, ha lika rättigheter. Israel driver det palestinska folket tillbaka in i stenåldern. De förstör inte bara de politiska och ekonomiska strukturerna, utan även den kulturella identiteten. Vårt ansvar som konstnärer är att återuppbygga det som förstörts. Att vara skådespelare, konstnär eller artist i Palestina är på liv och död. Kultur och konstnärliga uttryck är inte bara kultur, om det någonsin är det. Men kanske blir kulturen ännu viktigare när den ständigt är hotad. I Palestina är kultur och har alltid varit en central del i kampen för rättvisa, jämlikhet och frihet. Istället för att hålla hårt i en sten håller jag hårt i mina åsikter, tankar och ord som jag använder för att förändra mitt samhälle. Tack, Peter Jäbring, Lena Åkerstedt och Miran Kamala. Tack för att ni delgav oss den här texten från The Freedom Theater i Jenin, som kan tala om för oss vad kulturen kan ha för betydelse även i ett ockuperat land. Och The Freedom Theater, den har överlevt ända sedan starten på 1980-talet som vi hörde om här. Även fast dess ledare Giuliano blev skjuten till döds utanför teatern för ett antal år sedan. Teatern har byggts upp igen och igen. Den spelar för barn, för vuxna. De spelar teater, men de har också fotokurser och hantverkskurser för kvinnor. De har drivit en liten förskola. De har spelat väldigt många pjäser från Orwells Djurfarmen till Pippi Palestina, som byggd på Pippi Långstrump, som var stor upplevelse för många av de små palestinska flickorna. Men de har alltid en relation till sin aktuella situation. Just nu håller de på med en pjäs om Gaza. Teatern har också en skådespelarutbildning, treårig, som är otroligt viktigt för många unga människor som får en möjlighet att skapa sig en yrkesidentitet och arbeta med motståndet på något annat sätt än att gå ut med vapen i hand. Skådespelarutbildningen har byggts upp mycket med hjälp ifrån svenska pedagoger som har varit där och förmedlat. Alldeles nyligen i augusti hade teatern en feministfestival, och det var nog första gången i ett arabiskt talande land. Vi har försökt stärka kvinnornas roll på teatern, och de har tagit till sig det. Och nu hade de alltså en festival som handlade om kvinnornas situation. För en vecka sedan, i söndags, så fick vi ett meddelande om att en av teaterns viktiga figurer, styrelseordföranden Bilal El-Sadi, har blivit arresterad. Han satt i en bil på väg från ett möte med kulturministern tillsammans med teaterns konstnärliga ledare.
Han sitter nu fängslad till att börja med en månad utan rättegång, utan advokat och ingen vet vad som kommer att hända. Och det är en påminnelse om att detta händer hela tiden. Artisterna i Palestina, de utsätts för censur, för fängslande, för förföljelse för att de håller på med kultur. Teatern ber oss att sprida vidare deras budskap, vad som händer. Som sagt, den här lilla berättelsen om hur teatern uppstod och vad den betyder för människor. Den har spelats på många scener i världen. Vi kommer att fortsätta att visa den här. Och vi vill fortsätta att ge teatern vårt stöd genom föreningen Frihetsteaterns vänner i Sverige. De behöver vårt stöd. Vi behöver deras mod och deras konst. Tack så mycket.